Fysisk aktivitet är viktigt för att bygga en hållbar hälsa och för att stärka välmående. Många är medvetna om värdet av att röra på sig och kanske särskilt nu i en allt mer digitaliserad vardag. Men hur förmedlar vi den här kunskapen till de som utvecklar digitala produkter och tjänster? Och hur ger vi kunskapen till den unga generationen? De som tidigare fick höra "sitt still" får nu allt oftare höra "rör på dig". Vi bygger Nordink, ett innovationscenter för fysisk aktivitet och hälsa. Där målet är att bidra till att göra vår region starkare, rörligare, roligare och mer hållbar. Det ska vara en självklar del i ett hållbart samhällsbygge att rörelseglädje och rörelseutrymme får en central plats. Ett viktigt spår är att lyfta fram barn och ungdomars möjligheter till fysisk aktivitet. Idag vilar ansvaret tungt på individen att vara fysiskt aktiv och senare på sjukvården som i ohälsa ser resultatet av bland annat inaktivitet. Kom och ta i för en rörelse i rätt riktning.